Ha, ni lät och inte för mycket hopp. Här får du. Det är snubben som tror att han är störst. Kallar sig för Nille och tror sig vara tuff. Öppnar sin stora käft och säger massa ord. Raderna han skrivit med var just livet utav fler. Påstår ju själv att han är störst och bäst, men i verkligheten är han bara fake. Så du har öppnat din mun och står för vad du gjort. Du vet mycket väl att jag vinner det här. Du har ingenting att komma med, det vet vi båda två. Så sluta upp med skitsnacket och stick härifrån. Du är så stor i dina ord, men liten på vi gjort. Sluta öppna din mun och ta det för givet. So fuck you.